Under 1975 så har Sovjet haft en mängd beredskapsövningar i anknytning till vårt territorium, där de har uppenbarligen övat för anfallskrig. Och det strategiska bombflyget har flugit upp över Bottenviken bara för att provocera, även om det betyder att de har behövt passera över Åland, som är då svenskt territorium. NATO håller sig påfallande passivt, för vi är inte en del av NATO, och de tycker att det är inte NATOs fight, utan det är än så länge i alla fall. Vi har ett flygvapen som spänner över hela landet som ser ut ungefär så här i sin spridning. Så vi tillhör ju F3 som är baserat i Linköping. Vi har även kollegor då på F24, F22, F23 och så F19 i Finland, F20 och F18. Det fanns aldrig något F18 i Stockholm i den här tidslinjen, utan det grundades uppe i Rovaniemi istället. Och så här är situationen nu då i den 11 oktober, så har här bara slutet på fredagnatten så anföll Sovjet med flera täter mot svenskt territorium. Mestadels österifrån i höjd med Livland, Ingermanland och norra Finland. Och Livland anföll de även söderifrån längs kusten. Och vi då, på grund av alla de här hoten som var innan, så har vi blivit frambaserad till Livland. Och samarbetar då med F22. Och vårt jobb är att stoppa fiendens framryckning till stöd från NATO dyker upp, om vi inte måste köra själva. Tyvärr finns inte så mycket vägbaser uppbyggda i området, utan man hade valt en annan taktik med bunkerhangarer. Men vi kommer att basera där det är möjligt. Och det kan innebära vägbaser, det kan också innebära kortbanor. Men det finns en mängd reservbaser i området som vi kan utnyttja. Och det här är då vårt operationsområde och våran battleplan för idag. Som ni ser så har vi från kusten och så in till inlandet med Vasiani längst i staden Tbilisi, med basen Vasiani längst i öster. Den är då vi har ju då lämnat Vasiani och är baserade, har tagit dem plats på de baser som finns. Och de baser som är utmärkta är, det är de flygvapenbaser. Sen finns det några civila baser också. Men de är inte utmärkta, för där har vi ingen, i dagsläget ingen infrastruktur förberedd. Så de funkar att landa på sådär, men vi har ingen, vi kommer inte operera från dem om vi inte måste. Och idag så har vi även en farpen på krysset i Kobeletti bemannad. Vi räknar dock inte med att vi kommer behöva frambasera någonting, utan en flight kommer att starta på Gdauta, en annan på Senaki och en tredje på Kutaisi. Och vi kommer alla landa på Senaki efter uppdragets utförande. Lite då om kriget då. Vi har ju då, de kommer från öst, så har vi två stycken divisioner som rycker fram mot Tbilisi. De står idag några kilometer utanför sydöst om staden. Vi har en brigad och en arméfördelning då som håller dem på stången än så länge. Ni kan ju räkna med att vi kommer att behöva hjälpa till med flyganfall åt det hållet. Och från söder då så har vi en division som anfaller mot Batumi. Där har vi idag en brigad som är på väg dit. De är inte riktigt
kompletta där än så länge. Så där är ju vårt jobb att slå ut en bron över floden vid Batumi. Och där ser det ut så här idag. Att vi har spridda förband i staden. Vi har ett infanteriförband. En bataljon som står precis vid flygplatsen och slåss mot en fallskärmsjägarbataljon som har tagit flygplatsen. Och fallskärmsjägarbataljonens jobb är att skapa ett brohuvud där det ska kunna använda både flygplatsen och bron här för att flytta trupper. Och här då har vi en hel del trupper som är på väg och ska korsa floden. Det har redan fått över lite lätt luftvärn som är lokaliserat i en batteriplats här. Och det har även luftvärn i form av en batteriplats på södra sidan. Och UC-gruppernas jobb idag det är att slå ut batteriplatserna strax innan Enfield anländer för att slå ut bron. Så att de här håller huvudet nere när Enfield kommer kryssande här. Som ni ser då så har vi UC1 kommer då inifrån inlandet, följer dalen här, kommer fram till rundar här, tar sikte på målet och skjuter, medan UC2 kommer från havet in och kämpar sitt mål. UC2 kan sedan fortsätta i skydd av dalen, medan UC1 kan ju fortsätta runt norrut. En fil kommer ner, gör sitt jobb och så kan använda dalen för exfiltrering. En fil har för övrigt ett jobb till vid brytpunkt 1. Där ska ni se så snygga ut som möjligt, för där finns det pressen samlad för att visa, där ska vi visa upp att vi är liksom slagkraftiga och få lite PR. Så att flyg lågt och snyggt längs landningsbanan där och bli fotograferade innan ni fortsätter mot B2. Vi skyddas av kapp från F13 i form av fyrgrupp MiG-21 i söder och en i öster. Vi har även luftvärn kring egna baser som man kan så att säga retirera in i. Det var fan att politikerna tvingade på oss att köpa ryskt på grund av det där avtalet från kriget 44. Alltså, vi borde haft eget utvecklat jaktplan som 35 draken eller någonting annat. Men nu är situationen som den är. Ja, vi har draken också, men de är baserade i Ronneby och Luleå och Ängelholm. Så att de är med, men de är inte i vårat operationsområde tyvärr. Så vi får stå ut med för F13 hade bara MiG-21. De kommer ju få Jaktviggen när den kommer, men den tyvärr dröjer än några år till. Den har blivit försenad. Har ni några frågor så här långt? Hur ser det ut med radarsystem från fiendens sätt så att säga? Är det bara de mobila som finns eller finns det vet vi om det finns några större anläggningar uppe? Fienden har det mest kvalificerade luftvärn vi riskerar idag, det är att fienden har en SA-3 här nere i söder. Precis söder om gränsen. Så vi ska inte ner så mycket söder om floden och böka, för då riskerar vi att hamna där. Vi tror att det finns jaktflyg i området. Men vi hoppas att vi ska kunna göra en snabb in och ut innan de hinner så att säga märka att vi är där. Vi har egen radar i form av stridsledning från Overlord. Ni hittar frekvenser och sånt i er kneeboard. Ja, vem som är var då? Då har vi här då Enfield
Nummer ett är Shooter. Enfield nummer två är Vision. Enfield nummer tre är Milson. Ni allihopa, er task är att bekämpa bron. Den är på brytpunkt 3. Och här har ni då klockan kallen när ni ska vara där. Ni har allihopa sprängbomb med fallskärm. Rekommenderad fällningsmod är CCIP. Jag såg att den inte var det. Okej. Okay. Enfield flight. Följande inmatning. Takt 9B3. Se till när ni har gjort det. Tegan, vad var vår tid? 18:24:30. Yes, nästa tidsinmatning för Enfield, det vill säga bara Enfield, är tid in 18:25:00. Och sen så markerar ni det på mål 3. Och sista saken ni ska göra, det är tid in 09B2. Vi går alltså in med 0,9 mach. Fast man ska göra 0,90 eller? 0,9. Jag tror inte du behöver skriva 0,90 för det. Okej, det tror jag. Alla nollor efter borde vara okej. Och så eftersom det är B2, eftersom det är punkten ni flyger ifrån. Okay. Yes, gott så. Och sen så slår ni bara över tid ut. Och då har vi en take-off-tid på ungefär... Då ska vi starta om ungefär 5 minuter. Eller 4,5 minuter är väl unga, mer specifikt. Fritias. Vi känner redo för en taxning. Min då och... Jag kommer nog rulla max 5 sekunder efter dig. 30. Jag rullar när det står 0, tror jag. Då kommer du sticka före mig. Jag startar sist, ser jag bara. Gå i ordning på tail numbers. 15. Okay. 10, bromsar. 5, full gas. 2, 1, släpp. Oops. Fullt så mycket lodutslag ska vi väl inte ha. Rolling. Sure lift roterar. Airborne. Formerar på vänster sida. Formerar på höger sida. Kriterias, Shurer har något slags problem med flygningen. Vänta 2 sekunder så ska jag se vad, så att det inte påverkar någonting. Sakta ner så länge då. Så går vi mot B1, så ska jag försöka trimma om planet så att vad det nu än är som påverkar mitt styrsystem inte... Frågan är bara om jag kan trimma det så mycket. Jag har... Hur fort taxar du? Så, det fick en rejäl omtrimning, men jag flyger stabilt nu i alla fall. På ungefär Mach 0,05 än så länge. Vi ligger 30 sekunder före tidsschemat, så vi försöker att vi håller oss på ungefär Mach 0,05 så länge då. Så försöker vi vara riktigt jäkla snygga när vi passerar B1. Så pressen får någonting att hylla om. Jag har slagit in automatisk höjdhållning också, så jag borde klara mig härifrån. Det vill säga, vad det än är för fel med mitt styrsystem så är det inte kritiskt.
Nej, men ni vet ju att det blir en extra absolut vodka i mässen om pressen är nöjd så. Tips till formationsflygning, det är att sätta i autopiloten, för då rullar man bara, höjden trinnar man. Så det är en grej man kan göra i Viggen. Okej, då är vi på väg in. Vi ligger visserligen 30 sekunder före, men vi får anta att pressmurvlarna är tillräckligt redo som det är. Vi ligger på exakt 0,5 nu. Mm. Så vi kör på det här. Circuit, 2 minuter till start. Ja, jag vet. Sa precis det själv. Så, då ska... Åh, det bara smattrar av kameror här nere. Det gör ju det. OC 2 minuter. Glöm inte att svänga också. Nära. Formeringen, vi svänger höger nu. Svag bankning. Vi ligger fortfarande lite före i tidsschemat, så vi har inte bråttom någonstans. Och alla är medvetna om att mål Enfield, målet är första bron. Jag säger igen, Enfield, målet är första bron. Kvitteras. Mina robotar är iväg, jag bryter tillbaka söderut. Nej, jag ser dem. Jag ser också. Jag menar österut. Jag hänger med dig, piggen. Raketa iväg. Raketa iväg. Yes. Ja. Så UC1 verkar ha haft god verkan i målet, så ser bra ut på vår sida av bron. Ja, UC2 är med. Yes. Bra jobbat. Shooter på väg in med bomber. Lycka till. Bomber iväg. Shooter går in i ravinen. Men... Ja, jag vet inte vilken som vi ska ha för... Ser du att träffarna är nu? Spana efter mina bomberkrevader. Bomb, målet i sikte. Går in över målet. Shuru går in i ravinen. Tegan, ska vi mötas vid brytpunkt 2 eller? Kvitteras, vi gör det. Kvitteras. Jag cirkulerar. Bomber iväg. Gå mot brytpunkt 1. Kvitteras, på väg. Jag har 2 stycken flygplan framför mig. Jag tror att det är eget flyg, så... Träff i målet. Oh, hjälp! Jag blev skjuten! Jag blev skjuten! Bakom mig! Var är din position? Jag vet faktiskt inte. Gå mot krysset. Om du vet vart krysset är från ditt håll, okay. Gå mot krysset med högsta fart. Jag är på väg. Den... Ja. Jag har 4 stycken. Ja, min motor är träffad med elklarning. Du kan nog nödlanda krysset... Igen. Där! Ja, någonting blir nedskjutet rakt klockan 12. Jo, aj. Jag svängde precis. Jag har plan, visuellt på... Tally Farmer! Vi har MiG-19s i området. En MiG-19 stiger. Ja, är vi snacki. Okej, Milsson är ute. Kvitteras. Jag överlevde. Shooter ligger efter en farmer. Jag är inte dum nog att skjuta när du svänger, din dumma bombhjälp. Fox, du! Jag tar vänster. En havk kom och snodde nedskjutningen för mig. Luften är fri här.
Nej, det är lika långt kvar att gå. Vart ska vi parkera, sa vi? Längst upp i hörnet, du vet, den här långa plattan här. Så det är bara fortsatt och så ställer du längst bort där. Ja, kvittas. Jag kan inte osäkra av någon konstig anledning. Sväng in på extremt lång final. Och då menar jag verkligen lång. Vi förstår dig. Surkt. Vi kör en svänger bas. Shooter kommer in för landning. Snyggt, Shooter. Reverserar. Final. Vision svänger in på final. Ja, någonting är galet här. Jag... Så. Cirka 5 km ut. Till 10, så du hinner säkert 5. Yes, jag strävar att komma off the active så fort som möjligt.